Poker-SM Online har funnits i ett decennium på Svenska Spel. Jag har deltagit alla år, men ännu inte tagit mig förbi dag ett. Ändå står jag här, med 15 papparkilon och en frisyr senare, mer redo än någonsin. Jag känner ändå efter alla misslyckanden att det är dags att tänka lite nytt, få lite inspiration. Därför ska jag nu hälsa på 4 pokerspelare och se hur de laddar upp inför Poker-SM. Först ut är Bengt Sonnert. Den före detta världsstjärnan har det senaste året återupptagit sitt pokerspelande och startat upp stugan The Gambling Cabin, där han bland annat twitchar sina pokersessioner. Trots en lång karriär, nu siktar han på sitt första SM-guld. Tjenare Bengt! Välkommen! Hej. Välkommen! Tack! Kom in! Äntligen! Äntligen! Får man hälsa på Bengt Sonnert. Jag har försökt få med dig i många år. Ja. Ja. Men det har aldrig riktigt... Du har varit lite folkskygg. Ja, nej, ja, precis. Jag tycker inte om människor så mycket, men nu har jag lärt känna dig och då, nu är det dags. Har du alla dina squash eller dina tennisrack i samma? Ja, men det är racketlånväskan det där. Racketlån? Ja. Hur bra är du nu på racketlån? Jag är rankad ett av alla svenskar på världsranken. Va? Är du det? Ja, det är faktiskt. Men du, det sägs ju att du var en av de bästa i världen på poker. Stämmer det? Ja, det gjorde jag. Det är klart. Jag var bäst för fan. Av alla. Berätta mer, Bengt. Nej. Det var ganska kul. Jag började spela poker igen för ett år sedan ungefär. Jag hade 5 års uppehåll. Och jag var på kasinot här i Stockholm någon dag för ett år sedan då ungefär. Och då satt jag på något lägre bord och väntade lite på att spela högre. Då kom fram en kompis och sa, fan Bengan, fan sitter du här för? De här gubbarna, de fattar ju inte att du är bäst i världen. Och sen tog han lite tid och tänkte, förut? Det var liksom, han hissade mig men han dissade mig samtidigt liksom. Du var ju på de här framsidorna, som man, de här tidningarna man läste, Bengt. Ja, precis. Du var precis. Ju front, vad kallar man det? Front page? Ja, precis. Coverboy. Coverboy var du. Du var ju svensk pokers coverboy. Ja, det var ju ett gäng som var väldigt duktiga på den tiden från Sverige. Med William och väldigt många andra, Erik Sagström och väldigt många andra också. Så jag var väl del i det gänget lite kan man säga i alla fall. Hur står du idag då? 10 år sedan ungefär. Om du jämför med då men nu, hur står du dig tycker du mot de bästa? Mot motståndet? Ja. Nej, men det är ju helt annan. Alltså jag brukar säga liksom att jag kommer in med träracket och ska spela mot de nya så här grafitmaterialsportarna liksom. Så att, det är ju en helt annan sport idag. Det går ju framåt hela tiden på åken, det gör ju det. Men jag försöker hänga med lite i alla fall. Jag vet att det är väldigt många som är extremt duktiga. Men jag tycker det är kul att tävla med många som är bra också. Helt chanslös är jag inte alltid. Men det har gått bättre faktiskt än vad jag trodde det här året som jag har spelat. Jag är inte i närheten av de bästa. Då måste man ändå inse efter ett tag. Nu är det ju november här. Nu ska du spela SM. Mm, precis. Ha? Poker SM, exakt. Och du ska ju streama eventen. Mm. Ha? Mm. Ja, det ska bli... Jag är ruskigt peppad nu. Det är dags för SM-guld alltså. Jävla kul ändå. Hur påverkar det spelet, alltså när du spelar poker? Mm. Spelar du på något sätt annorlunda när du sitter för dig själv än när du streamar? Ja, till viss del tror jag att det är en liten nackdel att streama. Jag känner mig ibland lite begränsad för alla dumheter. Ibland så gör man ju galna grejer och då kanske man inte vill göra inför... De sjukaste grejerna kanske man vill. Ja, inför ett par hundra eller ett par tusen som tittar totalt sett liksom. Så kanske man skäms lite för att göra de mest galna sakerna man gör. Men det kan vara bra också att man skäms lite för att inte göra de värsta dumheterna, bluffarna. Jag tror att det är inte... Jag har lärt mig det här med att spela på stream
bättre och bättre. Så jag kan spela rätt så bra också. Jag har ju haft en sån här heads-up-utmaning och mött massa duktiga pokerspelare. Och jag har bara förlorat mot en person, Magnus Betnér. Alla andra har slagit i svensk pokerelit. Ja, då är det inga dåliga gubbar du har mött. Du har ju mött precis. Turitz och Lena 900. Ja, precis. Alltså de... Chanslösa har de varit, helt chanslösa. Ja. Nej, vi har spelat väldigt kort tid, men Betnér blev för svår. Ja, han var för svår. Han var tuff alltså. Ja, ja. Ja, men hur laddar man upp nu då? SM är ju en hel månad. Det blir ju rätt många event. Ja. Nej, man får precis. Du som också är lite elitidrottsman menar jag, det borde ja, ha. Nej men det är lite idrottsman, det gillar jag att du säger. Det gillar du? Ja. Ja. Även om det inte är sant så gillar jag det. Nej men det är ju peppande med SM. Jag har ju aldrig vunnit SM i något. Du har aldrig vunnit SM i någonting? I någonting. Vad skulle du göra med en SM-titel då? Ja, men för mig skulle det varit det slutgiltiga beviset på att jag är bäst i Sverige helt enkelt. Det är så det är. Här är din grind. Ja. Här. Här följer hela spel. This is where the magic happens. Hela spel Sverige sitter här och följer dig alltså. Ja, men förhoppningsvis så blir det mycket folk som är med och spelar SM i alla fall och med sugan. Det hade varit skitkul. När man kör med långa sessioner, när det är långa träningar, då kan det bli lite jobbigt att sitta framför datorn länge. Vad har du för knep för att hålla dig ajour, liksom alert, pigg? Ja, nej men det brukar funka bäst om man ska ha en riktigt så här lång turneringssession, då ska man ju vara utvilad. Då ska man ju helst ta en gubbvila på eftermiddagen kanske. En gubbvila, ja. Någon slags koffeindryck. Gärna liksom tre snabba koppar kaffe, mikrokaffe som man värmer. Fan, klarar din mage så många? Nej, det gör den inte. Men om man ändå ska vara pigg måste man ju dricka något med koffein i. Och sen så någon slags fryspizza på det här. Okej, vi kör kopiösa mängder koffein, en fryst Hawaii. Om gubbkvart på eftermiddagen. Där har du receptet. Jag hade något projekt när jag käkade morötter faktiskt. Det är ganska gott på morötter. Mm. Ja. Sen tog morot på den slut och sen så gick jag på resten utav kylen. The Magician. Ja. Lindell. Där. Nu är du redo liksom att sätta igång. Ja, nu kommer det komma ut ett meddelande till alla att nu uppdaterat här. Och när det kommer ut, om man följer då den här kanalen på Twitch, då kommer det ut ett meddelande. Poker-SM, nu ska vi vinna SM-guld. Gäst, Simon, The Magician Lindell. Så kommer det upp på telefonen eller på mejlen till de som följer kanalen. Och sen så sätter man igång i det här streamprogrammet då. Och sen lägger man upp ett pokerbord här då, så kommer det stå poker-SM här uppe och sen så lägger man upp bordet och sen visar vi väl korten för alla. Så får, om man spelar på samma bord som mig till exempel i poker-SM, vilket man kan göra, för det är många event. Det är det som är kul med poker-SM också, som jag tycker kommer bli roligt, är att det är ganska vettiga inköp. De flesta turneringarna är 500 spänn och sen är main event 2000. Så det finns ju möjlighet för väldigt många att spela och vara med liksom, utan att kvala och köpa in för 500 och sikta på SM-guldet helt enkelt. Nej, men det är faktiskt roligt. Vi försöker göra det mycket i stugan så alla kan vara med. Liksom. Alla ska kunna vara med på från att satsa liksom, egentligen i princip liksom, gratis till att satsa till de som satsar jättestora insatser liksom, på pokern och på spel överlag, så ska jag kunna tycka det är kul att hänga i stugan. Och målet från start då, man såg att det var folk som började kolla, är att ingen ska ens behöva satsa en enda krona och ändå tycka det är kul att vara med i stugan. Att man ska bara tycka det är kul med spel, så ska man tycka att det är underhållande att titta på. Och det är skitkul att SM-eventen är billigare då. Precis. Ja, men det hade varit kul. Det hade varit riktigt kul att komma långt i SM Main faktiskt. Jag säger det. Jag kom sjua i PLO SM live på kasinot nu i juni. Sjua kom jag. Jag hade världens otur.
Det vill jag bara berätta. Jag borde inte ha fått åka ur. Men det är mitt enda finalbord i SM. Det är ju ganska dåligt. Ja, men det var ändå rätt nutiden då. Ja, precis. Lite så. Ja. Men, vill du berätta om handen eller? Nej, det vill jag inte göra. Det vill jag inte göra. Eller jag vill egentligen, ja. Men alla har redan hört den. Nej, men jag hade otur när det var sjuk. Men jag hade ju tur innan så att komma dit. Mm. Så är det ju alltid i turneringar nästan. Man måste ha viss tur. Man måste ha tur hela vägen i alla delar av en turnering. Varför står bordet mitt i rummet? Ja, du Simon, jag vet inte riktigt. Jag är inte världens bästa inredare. Och det här var sättet som funkade. Det var det första sättet som ändå funkade. För jag har tv på väggen där. Kan kolla på fotboll. Ja. Vi kör ju en del stryktips lördagar till exempel i Sugan. Och här sitter man här i mitten och då har man möjlighet att både manövrera höger, vänster och gå ner för trappan och hämta en kaffe till exempel. Har du någon vision av rummet? När du går in här, ser du någon så här, ljuset kommer så här måste det se ut? Ja, men det är väl jättebra ljus här tycker jag. Ja, ja det funkar bra. Ja. Ljuset behöver man inte göra något åt, det är nog hur man ska ställa möblerna kanske. Nu har jag sett nog, du får sitta kvar här och börja streama. Ja, nu kör vi igång. Ja, jag ska dra vidare, jag har flera påkspelare att hälsa på. Ja, SM-guld, 2 lax 18. Nu kör vi. Exakt. Ja. Vi hörs. Ha det bra. Ha det fint. Kör vi igång.